Hello! Klockan är 8 minuter före 1. Awesome! Med tanke på att jag börjar 8 imorgon. IPA. Okej, så. Jag får inte sen. Och jag är hyperaktiv och ja, man. Jag vet inte riktigt varför jag vill läsa det, men i alla fall. Jag vet inte om jag har något att säga. Men det gillar sig lite sådär. Man kan inte se mina ögon. See. You can see me. Okej, ja. Ignorera det där. Jag förstår inte poängen med det här, men som sagt så... Usch, jag måste vakna 8 imorgon. Okej, det var gott. Okej, men awesome. Tjumma det där, fungerar det kvar. Jag är nog säker, det är lätt. Det här sen är roligt med det, om ni förstår. Jag klippte just mitt hår lite till. Och som ni märker så ska man inte klippa sitt hår mitt på natten. Kör vi i alla fall. Så det här är lite eget. Okej, men med tanke på att ni inte bryr er om det här och jag är extremt nördig, jag har ingen aning varför jag gör det här, så